Idag har det varit en bra dag här på Indigo Music. Vi har haft besök av en levnadskonstnär, en mycket duktig fotograf och konstnär, vågar jag säga nog till 100%, Jan Anders Barkar. Och jag lärde känna Jan Anders för många år sedan. Hur många år sedan ska det vara? 20 år sedan? 20, kan vara ganska, 20 år sedan. Ganska nära. Och varje gång då vi möts så är det alltid någonting speciellt. Att hej, som jag sa, att en konstnär blir man inte, utan det är man. Och här har vi ett levande exempel på det. Hans fina bilder på Facebook har vi säkert många tagit del av. Åtminstone jag brukar nästan varje morgon då jag stiger upp se igenom de här fina landskapsbilderna du har. Och när jag ska börja med det här nya projektet som jag nu håller på att sjösätta, att skriva musik för en stråkkvartett på cirka 35-40 minuter, så tänkte jag att vi måste hitta någonting till projektet, alltså. För att ni som ska komma och lyssna på det sen då vi gör turné med det och lyssna också på skiva och följa med oss här på nätet ska kunna förstå mycket mer än kanske vad musiken också säger, vad det här handlar om. Och förstärka den här upplevelsen, om man säger som så vill jag ta med bilder i projektet. För jag tror att idag när man speciellt jobbar med en sån musik som är kanske lite mot klassiska hållet, så tror jag det är också viktigt att man också har ett komplement också med i processen när man framför det. Och därför kom jag till att, men tänk om man ska göra att man har bilder med bakom de här fyra musikerna som spelar. Och göra videos. Ronny Nylund som gör våra videoklips och filmar och allting, så han ska komponera ihop då av alla de här fina bilderna en helhet i den här stråkkvartetten som vi håller på med. Och jag måste fråga dig, Jan Anders, de här bilderna som du tagit, var har du fotograferat så här fina bilder? Ja, det är i Fäboda och Börkenäs. Fantastiskt. Efter stranden. Där jag i princip vandrar varje dag med min kamera. Ja. I alla väder. Och jag måste säga att du, om man tänker på att vi pratar just för en stund sen här om hur mycket folk som besöker din sida också. Du sa här flera hundra varje dag. Ja, runt 200 personer som besöker. Men helt då bara, jag sätter ut mina bilder på olika sidor. Ja. Både i Sverige och Danmark. Och, så på det sättet har jag fått spritt de här bilderna ganska bra. Fantastiskt. Och det här att om man tar en bild, jag antar att det är lite som att komponera på det sättet också. Att man måste ju, vad ska vi säga, det handlar också om en skapelseprocess på något sätt. Att du ser ett, om du tänker att du ser någonting framför dig som ser väldigt stort och fint ut på det sättet. Vad är det som det första som du tänker då du ska ta den där bilden? Är det detaljer eller börjar du söka efter helheter? Eller? Egentligen så är det... Först så brukar jag, när jag kommer till en strand, ser en vy, så tar jag parfoton av den här vyn, försöker få rätta vinklar. Men sen börjar jag se på detaljer och då börjar jag gå som närmare. Okay. Och eftersom jag nog inte har använder mest vidvinkelobjektiv, så det betyder att jag ska vara på halvmeters håll från mina bilder egentligen. Mm. Så att, jo, när jag söker både detaljer och helheter, och sen har jag då en tanke på att jag ska på en ungefär 20 bilder berätta en historia om den här platsen just nu. Mm. Så det är, ja, hör jag musik ibland också. Hör du musik? Ja. Fantastiskt. Och du är ju också musiker, det ska vi inte, det ska vi komma ihåg. Så att, jo, jag hör musik. Och så tänkte jag också att det här stråkkvartetten som vi håller på att, tanken är ju då corona kom att jag vill göra någonting som inte jag har gjort tidigare, och så vill jag också hitta nya vägar att gå så den klassiska musiken ska kunna möta den folkliga musiken på ett naturligt sätt. Och där har vi ju då Nils-Petter Ankarblom i Sverige som arrangerar den här musiken som jag skriver, och så spelas musiken inför, för det ska faktiskt bli en LP-skiva av det här också och en vanlig skiva. Och den spelas då in i Budapest av fyra musiker. Så det är ju, man tänker då, så har vi Jan Anders som ligger på stranden i Fäboda och fotograferar. Så det är som ett, det lokala möter, det, vad ska vi säga, världen på något sätt. Och det tror jag är som så viktigt med såna här projekt. Och det här islossningen, så på de här bilderna, att man kan ju tänka sig att det handlar om en islossning som sker
på våren till exempel. Men jag tror det också, många av oss är frusna och kalla efter den här brutala coronatiden. Och vi måste tinas upp på något sätt. Och den här musiken tror jag kommer att hjälpa folk att igen kanske våga drömma, att våga hoppas, liksom som svanen som flyger iväg, att man på något sätt öppnar upp istället för att låsa in. Och det tror jag är någonting som är väldigt viktigt. En sista fråga ännu, Jalanda, så här att hur är det med musiken nu? Du har haft paus då också. Du är med i ett populärt band. Ja, en grupp som jag är med i som heter Folk is Happening, som spelar då, kan vi säga, 60-tals folk plus irländsk folkmusik och sen lite amerikansk, ja, inte något direkt country, men lite så där i början på country. Okay. I alla fall att vi ska nog också försöka banda in en skiva eftersom inte vi kan hålla konserter. Så, så att jo, vi är på gång och vi övar faktiskt nu för tillfället. Mm. Vi är inte så många så att vi kan öva med något. Men jo, det har varit en lång och tråkig paus nu med det här corona. Förändrar ens liv ganska radikalt. Inom att allt det här bekanta och alla planer och alla visioner så har ju grusat. Mm. Så att, naja, man får få ta istället. Man får få ta istället och på det här sättet så kommer vi också vidare med olika andra saker. Ja. Och ni som vill ta del av den här videon som vi ska nu börja ta fram här. Du hade med 200 bilder hit ungefär som ska börja väljas ut och så ska Ronny sin studio där i Tärje plocka ihop de här bilderna och börja göra videon. Så vi ska släppa den första smakprovet, kommer att komma här andra veckan i juni. Och sen så kommer vi att släppa olika avsnitt eller olika delar ur den här stråkkvartetten ända fram tills den ska ha sin premiär som blir troligtvis i början av nästa år som den turnerar runt. Men fram till det så kommer vi att släppa musik så mycket som möjligt för att väcka intresse för projektet och samtidigt också öppna upp lite tankar och funderingar kring det. Så jag får tacka er alla som har sett på den här första delen kan man säga av det här. Vi ska filma in lite olika delar som vi gör när vi gör det här projektet. Vi ska snart spela in i Budapest på nytt så då ska ni få vara med oss via länk. Där har det gått till att spela in i Budapest. Och Nils Petter kommer att fortsätta att arrangera inom kort mera musik så får ni också följa med honom där till det här projektet. Ja, så kör vi vidare. Jag får tacka dig så mycket för den här pratstunden.